Välkommen till Svensk diktamen. Idag lyssnar vi på Min dag. Klockan är 7 på morgonen. Jag vaknar i min säng. Jag öppnar ögonen långsamt. Solen skiner genom fönstret. Det är en fin dag. Jag ligger kvar en stund. Sängen är varm och mjuk. Jag är lite trött. Men jag är också glad. Jag går upp ur sängen. Golvet är lite kallt. Jag sträcker på armarna. Det känns skönt. Jag går till badrummet. Badrummet är litet men fint. Jag tvättar ansiktet med vatten. Vattnet är kallt och friskt. Jag borstar tänderna. Tandkrämen smakar mint. Jag kammar håret långsamt. Nu är jag vaken. Jag går tillbaka till rummet. Jag tar på mig kläder. Idag tar jag en blå tröja. Tröjan är mjuk och varm. Jag tar på mig byxor. Byxorna är svarta och sköna. Nu är jag klar. Jag går till köket. Köket är mitt favoritrum. Det är ljust och fint. Jag sätter på vattenkokaren. Vattnet kokar snabbt. Jag tar fram en kopp. Koppen är vit och stor. Jag lägger te i koppen. Teet doftar gott. Jag häller varmt vatten i koppen. Jag tar fram bröd. Brödet är färskt och mjukt. Jag skär 2 skivor. Jag tar fram smör och ost. Smöret är gult. Osten är min favoritost. Den heter hushållsost. Den smakar mild och god. Jag breder smör på brödet. Jag lägger ost på brödet. Jag sätter mig vid bordet. Jag har te och smörgås. Jag tar en klunk te. Teet är varmt och gott. Jag tar en tugga av brödet. Smörgåsen smakar bra. Jag äter långsamt och lugnt. Jag tittar ut genom fönstret. Jag ser träd utanför. Träden är gröna. Himlen är blå idag. Några fåglar flyger förbi. Det är en lugn stund. Jag tycker om min morgon. Jag dricker upp teet. Jag äter upp smörgåsen. Nu är jag mätt. Jag diskar kopp och tallrik. Köket är rent och fint. Klockan är 8 nu. Jag ska gå till jobbet. Jag tar min jacka. Jackan är grön och varm. Jag tar min väska också. Väskan har min dator. Jag går till dörren. Jag öppnar dörren. Jag går ut. Jag stänger dörren efter mig. Luften är frisk och kall. Jag andas in djupt. Det doftar gräs och träd. Det känns härligt. Jag går mot bussen. Jag går på trottoaren. Jag ser andra människor. Några går till jobbet. Några går med hundar. Jag går förbi ett bageri. Det doftar nybakat bröd. Doften är underbar. Jag går förbi en park. Parken är grön och fin. Barn leker i parken. De skrattar och springer. Det är fint att se. Jag kommer till hållplatsen. Bussen kommer snart. Jag väntar på bussen. Bussen är röd och stor. Jag går på bussen. Jag sätter mig vid fönstret. Jag tittar ut genom fönstret. Bussen kör genom staden. Jag ser hus och gator. Jag ser många bilar. Jag ser en gammal kyrka. Kyrkan är vacker. Bussen stannar vid min plats. Jag går av bussen. Jag går till jobbet. Jag går in genom dörren. Nu är jag på jobbet. Jag sitter vid mitt bord. Jag tänder min dator. Datorn startar långsamt.
Jag väntar en stund. Nu är datorn klar. Jag öppnar min mejl. Jag har några nya mejl. Jag läser mejlen noga. Jag svarar på ett mejl. Det är från en kollega. Kollegan heter Erik. Erik är snäll och trevlig. Jag skriver ett kort svar. Jag skickar mejlet. Jag jobbar med dokument. Jag läser texten långsamt. Jag skriver lite ny text. Jag tycker om att skriva. Jobbet är bra idag. Klockan är 9:30. Jag tar en kort paus. Jag ställer mig upp. Jag hämtar ett glas vatten. Vattnet är kallt och gott. Jag dricker vattnet. Jag går tillbaka till bordet. Jag fortsätter att jobba. Jag har en uppgift. Uppgiften är viktig. Jag jobbar långsamt och noga. Jag vill göra ett bra jobb. Jag skriver klart. Jag läser igenom texten. Allt ser bra ut. Jag sparar dokumentet. Nu är uppgiften klar. Jag är nöjd. Klockan är 12 nu. Det är dags för lunch. Jag stänger datorn. Jag går till lunchrummet. Lunchrummet är stort och ljust. Det finns många bord här. Jag ser några kollegor. De äter lunch också. Jag säger hej till dem. De säger hej till mig. Jag tar fram min matlåda. Idag har jag kyckling och ris. Maten doftar gott. Jag värmer maten. Nu är maten varm. Jag sätter mig vid bordet. Jag äter lunchen långsamt. Kycklingen är god. Riset är mjukt och vitt. Jag dricker vatten till maten. Jag pratar med en kollega. Hon heter Maria. Maria är rolig och snäll. Vi pratar om vädret. Det är fint väder idag. Vi pratar om jobbet också. Det är trevligt att prata. Jag äter upp all mat. Matlådan är tom. Jag diskar matlådan. Jag torkar bordet rent. Nu är lunchen slut. Klockan är 1 nu. Jag går tillbaka till bordet. Jag tänder datorn igen. Jag har ett möte klockan 2. Mötet är med min grupp. Vi sitter i ett litet rum. Vi pratar om ett projekt. Projektet är nytt och spännande. Jag lyssnar noga. Jag säger mina idéer. Alla lyssnar på mig. Det är ett bra möte. Mötet slutar klockan 3. Jag går tillbaka till bordet. Jag är lite trött nu. Jag tar en kopp kaffe. Kaffet är varmt och starkt. Kaffet hjälper mig. Jag dricker kaffet långsamt. Jag läser lite på internet. Jag lär mig något nytt. Det är intressant. Klockan är 4 nu. Jag ska snart gå hem. Jag städar mitt bord. Jag stänger datorn. Jag tar min väska. Jag tar min jacka. Nu är jag klar. Jag säger hej då. Kollegorna säger hej då. Jag går ut genom dörren. Dagen på jobbet är slut. Jag går till hållplatsen. Jag väntar några minuter. Bussen kommer snart. Jag går på bussen. Bussen är lite full. Många åker hem nu. Jag står nära dörren. Jag tittar ut genom fönstret. Solen skiner fortfarande. Himlen är lyst blå. Bussen kör genom staden. Ljuset är mjukt och fint. Det är vackert. Bussen stannar vid min plats. Jag går av bussen. Jag går hem. Jag ser mitt hus. Det är ett fint hus. Huset är mitt hem. Jag är glad. Det är skönt att vara hemma. Jag öppnar dörren. Jag går in i hallen.
Jag tar av mig skorna. Jag tar av mig jackan. Jag hänger jackan på en krok. Jag går till vardagsrummet. Jag sätter mig i soffan. Soffan är mjuk och skön. Jag vilar en stund. Det är tyst och lugnt. Jag blundar och andas. Det känns bra. Jag är hemma nu. Klockan är 6 nu. Jag är hungrig igen. Jag ska laga middag. Jag går till köket. Jag öppnar kylskåpet. Jag tar fram grönsaker. Jag tar fram fisk också. Idag lagar jag fisk med potatis. Jag tvättar grönsakerna. Jag skär grönsakerna i bitar. Jag lägger fisken i en panna. Jag steker fisken långsamt. Fisken blir gyllenbrun. Jag kokar potatis i vatten. Potatisen blir mjuk och god. Köket doftar mat nu. Doften är god och varm. Maten är snart klar. Jag dukar bordet. Jag lägger en tallrik. Jag lägger ett glas. Jag lägger kniv och gaffel. Allt är klart. Jag lägger upp maten. Maten ser god ut. Jag sätter mig vid bordet. Jag äter middagen långsamt. Fisken smakar färsk. Potatisen är mjuk och varm. Grönsakerna är fina. Allt smakar mycket bra. Jag äter upp all mat. Jag dricker ett glas vatten. Nu är jag mätt och nöjd. Jag diskar tallrik och glas. Jag torkar bordet rent. Köket är fint igen. Jag går till vardagsrummet. Jag sätter mig i soffan. Jag tänder en liten lampa. Ljuset är mjukt och varmt. Jag tar fram en bok. Boken är spännande. Jag läser några sidor. Jag tycker om att läsa. Det är lugnt och roligt. Jag läser en stund. Nu är jag trött i ögonen. Jag lägger bort boken. Klockan är 9 nu. Det är kväll. Jag känner mig trött nu. Det är dags att sova. Jag går till badrummet. Jag tvättar ansiktet. Jag borstar tänderna. Jag byter om till pyjamas. Pyjamasen är mjuk och skön. Jag går till sovrummet. Sovrummet är mörkt och tyst. Jag drar för gardinerna. Rummet är helt mörkt. Jag lägger mig i sängen. Sängen är varm och skön. Täcket är mjukt. Jag ligger på rygg. Jag blundar långsamt. Jag tänker på min dag. Det är en bra dag. Jag gör många saker idag. Jag äter god mat idag. Jag jobbar och lär mig idag. Jag pratar med människor idag. Jag ser vackra saker idag. Jag är glad för dagen. Jag andas djupt och lugnt. Kroppen vilar och är lugn. Jag är trött och lugn. Mina ögon är tunga. Jag somnar snart. God natt. Bra jobbat. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa övning.